Alltså, idag var det meningen att det skulle vara vår shoppingdag, men eftersom att jag typ inte behöver något så ska vi bara köpa en hoodie på Hollister. Hollister, fan vad bra jag är. Nej, men Hollister och... Ja. Och ska vi gå till Big Ben och kanske gå till museum eller något sånt där, jag vet inte. Så... Nu är vi snart framme vid Hollister. Och... Alltså, då, jag kommer aldrig på grejer att säga, så jag hatar det här. Så vi tänkte gå till Gap och kolla ifall det finns någon regnjacka som... här. Så... Så hit nu ska vi... Se om vi hittar någon regnjacka. Det fanns tydligen inga regnjackor, men det fanns andra grejer, fast jag vill inte ha dem direkt. Så nu går vi till Hollister istället och letar där. Nu är vi här vid Hollister. Där. Jag har fel kamera just nu, så det är därför man inte ser mig så bra. Så nu ska jag testa en hoodie. Jag vet inte om man kan se mig här inne. Jo, det kan man. Så jag ska testa en hoodie. Jag ligger där, skräpar lite, du vet. Men alltså, jag tror allting är för stort här för mig. Men vi frågar personal och ser om man kunde typ se ifall det fanns en affär som hade extra smal. För jag har det. Så jag ska bara se hur smal ser ut på mig. Ja, då ser vi sen då. Så vi skulle kolla på Abercrombie och se om det finns mindre grejer där. Och nu regnar det sjukt mycket. Jag vet inte ens om ni kan höra mig här, men jag tror jag måste lägga ner mobilen nu, för det regnar så mycket. Nu gick vi in till Abercrombie & Fitch och här ska vi... Han sa att det skulle finnas XS här, så ja, det är bara att leta nu. Så jag hittade helt enkelt två stycken hoodies, eller hoodies, det är typ en ringjacka. Nej, ingen ringjacka, men... Alltså jag tror inte man ser så bra här, men jag kommer visa sen ut alltså. Så. Och sen så hade jag den här också. Mörkgrön, den matchar med mina skor. Så ja. Jag vet inte, jag får välja sen vilket jag tycker är bäst. Jag kan inte köpa båda. Alltså jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker den här var mycket snyggare än den här. För det såg inte så bra ut liksom. Nej, jag tar den andra. Vänta lite. Ja, jag tror jag tar den andra. Nu har vi köpt den. Så nu ska vi typ gå och köpa en grej till min brorsa och min mamma. Alltså vi ska köpa typ... Eller jag kommer inte säga, för jag vet att ni kommer kolla på den här. Så ja, men ni får se vad ni får när vi kommer hem till Sverige sen då. Ja. Så nu har vi varit inne vid JD Sports och så köpte vi några grejer här, lite sånt där. Jag köpte en t-shirt, den där röda där, Fred Perry. Sen köpte jag en grej till Agiton också, så ja. Du får se vad det blir helt enkelt när vi kommer hem. Okej, så nu är vi framme vid hotellet och som ni kanske inte såg så köpte jag den här tröjan. En mörkröd Fred Perry tröja. Och jag hann inte filma det typ. Jag filmar lite där i JD Sports som ni såg. Jag vet inte hur man uttalar det. JD Sports eller något sånt där. Och sen så köpte jag också... Se, vänta. Den...
Jag vet inte om man kan se så bra. För den är helt svart. Den här köpte jag. Man kan se här. Abercrombie & Fitch. Så här är typ en träningshoodie typ. Ja, den köpte jag också. Och ja, så det här är typ sista dagen. Sen imorgon så åker vi. Och jag ska också logga imorgon. Men alltså videon slutar inte här, tror inte det. Stäng inte av videon eller något sånt där. Utan vi ska ju göra en massa andra grejer. Det är bara, just nu så är vi på hotellet och ska ta det lite lugnt. Sen ska vi gå till Big Ben och ja, jag vet inte riktigt vad vi ska göra än. Då ska vi äta också nu. Vi har redan ordnat maten och allt. Så ja. Ja, får ni väl hänga. Så nu har vi varit på London Dungeon och allt det där, men man fick tydligen inte filma där inne, så ja, alltså det är mer som en teater där det händer massa grejer och allt det där. Det är absolut inte som ett museum, det är mer alltså scener där det händer, och så går man så här med en hel flock och hänger med av vad som händer och allt det där. Men nu är vi på ett café här och ställt några grejer. Och vi ses på hotellet så får jag se vad jag säger då. Okej, så nu är vi i hotellet igen och jag tror det kommer inte hända så himla mycket nu här på eftermiddagen. Förutom att jag ska till en kompis, men jag orkar inte filma allting jag gör, så istället så typ avslutar jag videon här. Men i alla fall glöm inte att jag kommer göra en vlogg imorgon också, då jag åker hem till Sverige. Ja. Och ja, glöm inte vad heter det? Prenumerera och gilla den här videon, så ses vi imorgon. Hej då.